Hej, och därför är att göra omgång spegel avbjøring, det vill säga no mirror makeup challenge, för att göra mer förrest. Det vill säga att jag har inte spegel näkrastane, det vill säga att jag får göra alla mina sminke utan spegel. Och jag vet att det ser jävligt sliten ut. Jag vet inte vad det heter det, men det finns inte det i botten, lika mycket. Så faktiskt så har vi inte speglar av teacher, lodge av min kontorpalette och så här inte spegel whatsoever. Här är någon, alltså seriöst, det är för så snytta. Så vi får börja vid att prima huvudena. Jag brukar professional från Benefit. Så att jag har så förbanna grova huvud och jag må fylla på den här in. Så jag fyller väl lika sintra här som jag brukar för det här som porer är stora till mig. Och simpelthen smyger det ordentligt väl in och så för jag så färdig är att så kör jag min illuminator från Body Shop. Han heter Radiant Highlighter. Jag får köra han åren i kör några andra foundationer och heter faktiskt för att ge ett naturligt glow av huvudena. Så kör jag det simpelthen av till höjdpunkterna av min anlita som vanligt just. Så av kinnabenen, av nösna, sen det blir äcknabrutnar, av högerna och så kan jag synda mitt och hela ett. Jag tar seriöst inte att jag vet att det kan inte så väl smyrjan ut när det tar ju inte pent. Så jag tar det som jag anar inte om jag nej, kanske jag glömmer yoghurt. Och fräta. Vi kan inte säga. No. Okej. Så får vi till foundation. Och därför är jag bruka som inte just för faktiskt. Jag får att bruka Expert Face Brush från Real Techniques. Och där brukar jag bruka BB Cream från NYX och så brukar jag Fresh Nude Foundation från Body Shop. Och jag blandar det bara till att ända ner silver ljus, ända farva ner, ända ner svartvitt. Så jag sen kanske inte håndna kör mer. Sen då BB Cream så får vi det pröva. Lite mycket rickar i brush. Det är också mega bra. Nu seriöst, det kommer bra. Blenda, bruka min egen roll. Blending is your best friend. Så ja. Kanske mer. Det blir tömt. Brukar sitta mer som jag vet inte hur jag följde att det var lite. Men kanske det var massor. So we're going cakey today. Han lite sväver. Alltså det är ordentligt snett. Ja. Så får vi över till concealer. Självande brukar är my all time favorite från MAC som är Pro Longwear. Okej, nu Anish. Det är faktiskt ordentligt så jag följer av mig för att kicksa extremt. Seriöst, jag har hukt ett ner av YouTube-kören och jag tror att det får vara neckflimmer till. Jag får så vidare över till puder. För jag sätter foundation och concealer som vånande är någorlunda. Vi får ut en makeup store loose powder och i farben är milk. Eller förrest. Jag får bruka en boost från MAC. Det här är MAC 100 och heter man ynglingsboost till under ögonen av iPhone. Som sagt, jag har sagt det förr. Och i min första video hade jag, eller var det i nästa. Om är gjort som en trygghetspatter den kan passa perfekt under ögonen. Så ja, jag får ta center av liksom pudra. Så får jag sätta det under. Jag brukar en boost från Real Techniques som jag vet inte hur den heter. Det heter en av de lilla som är så gjort till ögonen. Ja, hur sätter det? Shading brush. Det är shading brush. Så jag får bruka en kontorfarve från paletten i NYX. Ja, jag vet väl här flyer tone. Jag har brukt det. Okej, don't judge me. Så jag får ta kissa kallt farven här bara. Det är ljusa farven här nere. Ja. Wow, jag trodde farven var närmare det. Nu skiljer vi alla till er så YouTube. Okej. Du ska inte gå med om vad folk mitt äga är. Jag føler at du flenner.
Syns innan och är det läget? Är det det? Okej. Nu får vi eyeliner. Hette det här som är frukter sjukliga när tog att eyeliner alltså är långt i förvägen nog så svårt att göra. Och helst får man lojka. Det här vet vi bara när vi tar veran inte det, okej? Alltså ta mot det bara. Oh my god. Oh, han flänner. Oh my god, det är rik. Jag följde så av. Här som jag plöjer här och då. Ja, nu vet jag väl att det är alla ständiga egna vipparna. Jag små flippar fullständigt. Alltså seriöst, har vi börjat jag också säga att det här är inte problem till det är ju kvänta. Det är så easy till att ofta så kan det komma för bara blända och hytta veckan lite och så hytta extra. Men man kan en äckna vippe. Rama! Här har vi 2 stitcher här. Ja, vad fan, allt ska man finna det ju i hjälp oss. Så får vi ut i contouring. Jag får så bruka mina fluffy brush till tar ju det jag brukar för kompakta. Och det är stort utan så att jag inte gör kontor med en lös och sitter för pröva. Kvar vi sin draw. Kinnarejerna. Tar ett blush brush från Real Techniques. Hon är nog så stor egentligen faktiskt till kinnaret alltid. Men hon är fluffy, hon är ja. Så man inte så kompakt och tog det väl tycker jag. Eller alltid är men jag också har funnit bara brukt sig helt till att anledning. Hon är nog stor klart. Så tar vi ett highlighter. Soft and gentle för MAC. Tar vi en fanpost och så swipe in där. Så ja, vad är det höj punkten lite nu. Så har vi fått läppstift och lippliner så det får vi där. Shit, jag så tror det var där på det frukt med lipscrub iron. Ja, jag just vet om att lipscrub är som säger något där. Ja, okej. Så är vi faktiskt Leo, vi lutar för det. Så om tid gärna vill jag ha vi till luta till vikskift i nästa vecka så nej. Men jag blev via för lock och jag bara det tar shit. This is so bad. Alltså huden är okej faktiskt. Jag vet inte hur det ser ut i kameran, men det är jävla nek för highlighter eller gav. Nösen är förbannad ju, det ser ut sjukliga skiten ut. Så att jag måste ta det av. Alltså, vad heter det här vi gör? Och så kan jag banna, jag vet vad jag måste, men så ja, det här var lutje video i det. Fina. Nå, men det var så här för det, og vanlig har de haft det et sint i sottlet, eller det blir en omtrynt med sin tid. Og hvis de har noen hoskås, eller om det er noe som de gjerne vil suttje, eller lære, så er bare å si fra. Skrive til min innpakke, eller til røttene innpakke, og så håper jeg at de kommer til det, og at de tykker vi neste. Så takk for det.